är inte jättebekväm med det här alltså. Nej, men har du ett bättre förslag, eller? Ja, vi skulle kunna ta in på hotell. Jo, men då har vi ju inte råd med hantverkare. Då är det helt meningslöst. Eller tycker du vi ska ta in på hotell, så har vi inte råd att laga det. Och så flyttar vi tillbaka liksom, till ett fuktskadat hem utan vatten. Det går ju inte heller. Nej, men det är väl mer det att vi väljer att bo hos din mamma. Ja, men hon är ju inte här. Vi slipper ju henne. Det är liksom... Det går jättebra. Ja, det går väl bra att bo i Hitlers bunker om Hitler inte är hemma. Va? Men mamma, jag menar ju inte att du är Hitler såklart. Nej. Det var ju ett dåligt skämt det här. Här bokar hon av sin resa för att få vara tillsammans med er över helgen. Och planera bröllopet och allting och så får man detta över sig. Men jag är så jävla stressad över de här hantverkarna. Så slipper vi henne, det sa du också. Jo, ja, men jag menade ju inte så. Jag blev jätteglad när jag förstod att du ska bo här med oss. Jag tycker det är skitkul. Jag hade ju en överraskning till er. Hade du? Ja, så gullig du är. Ja, jag har träffat någon. Va? Va? Har du träffat en gubbe? Roligt. Eller en kille? En man. Har du träffat en man? Titta, man ser det i dina ögon. Det är någonting. Jo, det är det. Vem är det? Alltså, vem är... Lugn, jag hade tänkt så här. Han skulle bo här med oss här över helgen. Okej. Okay. Det är ingen bra idé längre. Jo, det är en jättebra idé, Margareta. Shh. Nu kommer han. Nu? Kommer han nu? Ja, vad ska jag säga? Nej, men alltså, mamma, det här är så roligt. Det är klart han ska bo här. Jag går och öppnar nu. Gud, vad roligt. Hallå, Fribajsan. Malmberg och min mamma. Så farligt är det inte. Det är helt för mycket. Malmberg har raggat upp min gamla mamma. Det kan väl ändå vara tryggt att det är någon som du vet vem det är. Vad blir bättre av det, menar du? Bara för att man känner någon, blir du tryggare då? Hej Alexander, här är min nya kille, det är Hannibal Lecter. Åh, vad tryggt det känns, det vet man ju vem det är. Eller hur? Mikan, är du klar idag? Ja, tack så mycket Susanna. Tusen tack. Okej, hej hej. Hej. Är hon noggrann? Ja, enormt. Hon är helt fantastisk. Gud, det låter helt underbart. Jag är inte nöjd med min. Är det inte? Hon är sjuk hela tiden. Är det sant? Ja, gud, jag ser ut som Bagdad hemma. Men du, ska du inte fråga du sa om hon kan hoppa in ett extra pass för dig då? Hon kan få låna henne alltså. Ja, men du är så underbar. Du, var ju Christian idag då? Han är på golfbanan. Han försöker komma bort från Ove ett tag. Ove? Mm, Ove. Oj, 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 oj. Farligt nära. Ja. Farligt nära där. Nej, åh, vad du är bra på golf. Ja, tack. Ja, tack. Tror du att du kan lite? Visst. Silence at the court, please. Exakt. A golf clap? Perhaps. Triple boogie. Så, vet du vad? Ove, nu tänkte jag nog ta en runda. Ja. Men det var ju kul att se dig idag igen. Men jag hockar på. Nej, vet du, jag tycker det är roligast att gå ensam, för då får man liksom... Jag fattar. Ja. Absolut. Jag kädar dig. Nej, men det går inte. Jag kädar dig. Nej, jag kan inte ha någon som bär mina klubbor. Jag kan inte koncentrera mig om jag det. Jag bär din bag. Nej, jag det går bär inte. Din bag. Nej, men jag kan inte koncentrera mig då. Nej, men Ove, du vet, jag kan inte... Alltså, allvarligt. Christian? Nej. Min vän? Nej. Amigo? Nej. Jag bär. Ja, okej. Gör det. Du kan bjuda mig på en öl sen efteråt, ser vi kvitt. Ja, precis. Men alltså, hur träffades ni? Tord och jag, vi träffades på kyrkogården. Och där stod vi och planterade blommor åt våra gamla kärlekar. Men det är ju urgulligt ju. Alexander. Ja? Armbågarna på bordet. Va? Vadå? Du sitter med armbågarna på bordet. Det gör vi inte när vi äter. Jag satt och tänkte på det här. Vi kanske skulle ta och köpa en spjälsäng som vi kan ha stånas här. En spjäl? Ja, då kan vi ha en resesäng från Ikea lika gärna. Ikea?
En riktig karl ska kunna snickra ihop en barnsäng åt sitt barn. Visst. Älskling, lite mer av min köttgryta. Ja, rätt gärna. Du, den är lite trång den här sängen, va? Det går nog bra. Tyst. Nej, alltså håller hon på? Håller hon på? Ja, det verkar så. Åh, oh, gud, det är inte sant. Min mamma ligger och... Nej, vad äckligt. Nej, det kan jag känna också. Det vill man faktiskt inte höra. Man vill inte höra sin mamma ha samlag. Men snälla, tyst. Måste du prata om det? Hon är över 70 år. Ja, fast det har väl inte med grejen att göra, Alex. Man måste väl få ha sex även om man är gammal? Ja, det är klart att man får ha sex. Men är det så lämpligt? Tänk om hon skadar sig eller något? Jag vet inte. Nej, men... Du kan ju se det som en idrottskarriär ungefär. Då är man ju som bäst när man är ung, 25-30. Då håller man på ganska mycket. Då tål kroppen det. Sen när man blir över 35 så blir det lite mer på fritiden som en hobby. Sen när man är 60, då sportar man inte mer. Då sitter man i en soffa. Nalle hela tiden. Jag lägger hennes liv på de här knallarna. Vad fan är det här för Nalle nu? Det är fel. Nalle! Nalle! Gud, vad är det? Och titta, vad fint. Tack snälla. Tack snälla. Tack. Oj, nu fick jag dressing här även fast jag bad om att inte få det. Jo, du, jag var hemma hos Lussan igår. Ah. Så gud, vad fräscht hon har fått att säga nu. Jag vet. Men du, jag måste säga att den här Lussans nya städerska, hon gör tydligen underverk. Är det sant? Ursäkta. Nej, men Dusana, jag tror hon. Det måste du lägga på minnet. Alltså, det måste vara Salts bästa. Du vet, Lussan funderar ju redan på att signa upp henne för ett år. Hon hade ju tydligen värsta slavkontraktet innan. Stackars människa. Alltså, det är så hemskt, stackaren. Jag kan inte fatta hur man kan utnyttja någon. Bara för att de kommer från ett fattigt land. Det är fruktansvärt. Mm. Uff, ja, men man skäms. Det är hemskt. Hallå! Woho! Hej! Jo, där är ni. Hej. Hej. Ja, så ligger du där nu? Mm, det gör jag. Men jag vill se på Aktuellt som börjar klockan 18 och då vill jag sitta där. Så det är din soffa nu eller vadå? Men Alexander, snäll. Ja, men Alexander. Jag låg ju här och läste, mamma. Ja, men du kan väl ligga någon annanstans och läsa då. Så får jag sitta där för att klockan 6 så börjar det här. Så du... Vet du vad vi gör, älskling? Vi tar en promenad. Så gör vi. Kom. Ja, ja. Promenad. Trevligt. Det är skönt med frisk luft. Man ska inte sitta inne och läsa serietidningar hela dagen. Nej. Jaha, vadå, så då kan hon städa här hela tiden, eller? Ja, ja, absolut. Jag har friköpt henne. Ja. Bra. Två dagar hos dig och två dagar hos mig. Ja, det är perfekt. Eller hur? Så det är den där jävla Ove. Han är ju som en fästing eller någonting. Ja. Va? Finns det ingen medel mot honom? Jo, det skulle man kunna önska. Nej, nu, jag går bara in och hämtar en tröja. Jag kommer sen. Ja, ja. Jag gör det. Men här är han ju. Mannen, myten, legenden. Jag har försökt ringa dig. Jaha. Men du svarar inte. Nej, du vet... Ja, det är trasigt. Jag har ringt på mobilen också. Ja, jag har haft väldigt mycket att göra och... Då... Ja, ja. Ja, det har varit så alltså. Och nu, jag tänkte att vi skulle spela lite kubb. Nej, jag måste skynda iväg till jobbet nu. Jaha, vad ska du göra på jobbet då? Det är mycket där som är... Vad då för något? Det är både det ena och det andra, vet du. Mycket, mycket olika saker. Och då olika saker? Ja, det är olika grejer va? Det händer saker hela tiden. Så man måste skynda... Jag kan inte det, bara. Hej Ove. Vill du spela kubb? Fast jag kan inte släppa det, man snor inte någon städerska bara sådär. Man gör inte det. Vad skulle du ha gjort? Men
Vi har väl aldrig haft någon städerska. Mm. Är det så känsligt, menar du? Ja, det är det verkligen. Det är värre än att sno en kompis kille, nästan. Men... Jo, men hon måste väl ändå få välja vad hon vill städa. Borde väl försöka locka tillbaka henne på något vis då? Du får väl försöka erbjuda något annat än pengar då? Hur, vad... Nej, men någonting personligt, tänker jag. Överraska henne med någonting. Mm. Tror du att det kommer funka det där? Ja, vadå? Kan man hitta en gubbe i en lavin måste man kunna hitta en nallebjörn i ett hus. Kolla här för att se. Den är extremt känslig. Ja, jo. Kanon, hörru. Vad kostar den? 20 000 eller? Ungefär. Men alltså, det är ju värt. Hur är Hitlerbunkern då? Ja, det är faktiskt skitjobbigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, flyttar jag därifrån tidigare än vad jag har sagt, då kommer ju mamma bli helt knäckt liksom. Men jag vet inte vad jag ska göra med Malmberg. Han är ett jävla spöke liksom. Mange Frey satt ju i den där sitsen. Aha. Hans mamma träffade ju en ny. Mange fixar ju inte den gubben överhuvudtaget. De bråkar ju varje dag. Och han bodde väl 1,5 år tror jag. De höll på att tjafsa. Och han visste inte vad han skulle ta vägen. Men så träffade han en KBT-terapeut. I något annat sammanhang. Och så tog han upp det här och pratade om den här styrfarsan. Så fick han lära sig en metod som gick ut på att man ska utsätta sig för det man är... har problem med, så kan man lära sig acceptera det. Och kanske till och med gilla det om man har tur. Vadå, så Mange körde den där metoden liksom i? Mm, han träffade den där gubben varje dag. De åkte till och med till Åland tillsammans. Åh fan, skönt. Så de blev vänner till slut då? Nej, Mange åkte dit för misshandel av den där gubben. Men jag förstår så är det där en metod i alla fall. Ja. Tack för tipset. Hur är det med pappsen? Vad tänker du på? Det är det här med Christian. Han har varit så avig mot mig på sista tiden. Alla säger att han ska vara jättegenerös, men det har jag inte märkt någonting av direkt. Alltså, jag är riktigt besviken på honom, för jag har gett honom massvis med inviter. Och första gången vi träffades så sa han så här till mig. Ove, vi hörs. Men det är ju bara jag som ringer. Gud förbjud att han skulle lyfta luren och höra av sig. Ove, det fattar du väl? Vadå? Men han vill inte vara till besvär. Han ser väl att du har fullt upp med ditt. Inte störa i onödan. Just det. Ja. Ja, men det är klart det är så. Han vill inte vara till besvär. Ja, det är klart. Jag måste vara lite tydligare gentemot honom bara. Mm, det är ju alltid bra. Ja. Jag har tid när som helst. Tjena! Hej. Oj, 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 oj. Väldigt fin din mor alltså. Och väldigt pigg i bäret, om jag säger så. Du kanske vill kika i nyckelhålet. Mamma! Monteras på utsidan av plagg då tyg och foder kan förhindra att signalen reflekteras. Ja, men vad fan! Hallå! Hej, älskling! Hej! Haft en bra dag? Ja. Du hoppar upp i duschen, vi får gäster. När bestämde du det? Jag bestämde det igår. Då sa Anna och hennes man Radek kommer hit. Vad är det, någon från mammagruppen? Nej, älskling, det är vår städerska. Va?
Du skojar, eller? De kommer hit klockan 7. Så spring in och duscha nu. Vi har lite att fixa med. Men älskling, man kan inte bjuda hem städerskan på middag, begriper du väl? Jag var ju tvungen att erbjuda henne någonting annat än pengar. Ja, men det man inte löser med pengar, det löser man med ännu mer pengar. Man bjuder inte på middag. Förstår du vad du gör nu? Du öppnar en dörr mellan två universum. Det där ska man vara jävligt försiktig med. Alex och Anna kommer hit också för att lätta upp stämningen lite. Så du behöver inte oroa dig. Hoppa in i duschen nu, okej? Okay? Mycket gott. Tack. Jättegott var det. Dina barn, går de på dagis allihopa eller? 4, 8, 9. Ja. Ja, oj. Ja, men det är en härlig ålder. Blandad ålder. Ja. Ja. Har du varit i Sverige länge? Du är... Jag bor. Jag duschar nu. Jag bor. Sverige. Du jobbade... Ja. Du städar. Nej, duscharna. Duscharna? Duscharna städer. Bygg. Städar. Ja, vad jag bygger. Building. Building. Aha, byggnad. Bygg. Bygger tak. Bygger tak, ja. Större tak. Nej. Med isolera. Inga. Protegera bättre imorgon. My musíme izolovat. Izolace. Zítra je lepší. Varför? Ja, vad säger du, Alex? Ska du ta och svara honom på den här frågan? Jag måste... Vad frågan? Ja, det är väl glasklart. Jag måste hämta en grej. Okej. Okay. Varför så? Varför han så? Okej. Okay. Jag vill... Jag vet inte. Nej. Vi bor i radhus. Ja. Nej, men vad gör du här nu? Nej, men jag går inte ner någon mer. Jag fixar inte det här med. Men de sitter ju där nere själva med dem nu. Ja, de får klara sig där nere. Nu är det var och en för sig. Men Fredrik, snälla, middagen håller på att haverera. Nej. Kan du snälla följa med mig ner nu? Aldrig i livet. Annars, trivs ni bra här ute? Vi inte bor här. Bara jobb. Ja, just. Men jag menar, ni trivs bra, eller du trivs bra när du jobbar här. Ja. Man måste jobba. Ja. Jo, precis. Hallå. Jag hittade ett litet fotoalbum. Jag ville bara visa lite bilder på mina barn. Här är Viktor och Ebba i Sandhamn. Söta. Söta barn. Krasny. Ja, härifrån förra påsken, då var hela familjen på Bahamas. Så trevligt. Ni måste åka dit. Då ska ni bo på White Palace, precis utanför Nassau. Det är kanonfräscht. Det är precis helt nybyggt och supertrevligt. Annars finns det ju andra ställen man kan åka till också. Det är ju inte jätteofta vi är på Bahamas, Alex. Nej. Det är klart. Så fräscht är inte hotellet, om jag ska vara ärlig. Jag blev av med mina diamanter hänger där faktiskt. Helt sjukt. Det måste ha varit städerskan som tog dem. Eller, alltså inte städerskan så, utan, men hade hon tagit dem så hade jag helt och hållet förstått det, därför att de tjänar inga pengar alls där. Alltså inte att man tjänar mer pengar här hemma, men om man generellt så är de ju väldigt mycket fattigare, just bahamianerna. Älskling, vad säger du? Har vi någon form av efterrätt vi kan bjuda på eller någonting? Vill du ha hjälp? Nej. Nej, sitt du. Bože můj, mě je to blití. Mě to povídej. Ale miláčku, dobře si udělala, že jsi šla k ty druhý bábě. Spoň tyhle kreteny v životě nemusíme vidět. Vědce. Så farligt var det inte. Jag tror att Susanna uppskattar att hon fick komma hit. Säkert. Mm. Vilken jävla kväll då. Aldrig varit så skönt att komma hem efter att man har varit på middag. Norén goes Ny demokrati, eller hur va?
Jag orkar inte det här. Jag har fått nog. Vi åker hem. Vi har inget vatten hemma. Jag skiter i det. Vi får fan tvätta oss i Ramlösa eller något. Det spelar ingen roll. Men så, jag älskling. Får du ta det lite lugnt. Det är snart klart. Nu ska grabben få se hur man bygger en riktig barnsäng. Tar du in det där också då, så... Självklart. Ja, så ni får undan det här. Tjena killar, kommer ni nu då? Det är bra. Ta, det är inte så jävla noga. Hörrni, försök att köra, för jag skulle gärna komma härifrån så fort som möjligt. Här. Hej älskling, det är jag. Hörru, vad säger du om teatergrillen ikväll? Säger du om det? Lite fin restaurang. Härligt. Det vill jag gärna få.